prakthanar alltså. Ja, det är hanar. Hanar är några gula spinare. Det är ju en nackdel, man syns ju jävligt bra. Ja, det är en jäkligt nackdel också. För smådjur brukar du älska dem med kraftledningskap. Det gillar dem. But the feathers can't, must capture it in a different way. Mm. Wait, got the other one. Oh, you know, what is cool though? But. Yeah. Samtidigt. De här engelsmännen och de här som åkte till Nya Zeeland, de tog med sig.